tillbaka till min kanal på YouTube. Idag är det dags att köra en custom map. Den heter The Polaroid. Och jag tror det ska vara en Skräckus Cartus. Nu trycker jag på fel knappar. Så, The Polaroid. Så man blev rekommenderad att använda ett texture pack. Men det tänker jag inte göra. För att det var en rekommendation. Och om det inte står eller ingår i kartan så tänker jag inte använda det. Vi ser, oh, det är musik. Jag kommer bli copyright strikad. Vad härligt. Fan vad mörkt det var. Jag ser inte ens mitt eget face. Är det för att jag är osynlig? Ja, det är ju såklart. Invisibility. Man fick inte trycka på F5 förresten. Det var precis det jag gjorde nu. Ah. Så, tack! Morning time! Bra att musiken avslutades precis. Mitt i låten. Time to get ready for the day. Jo, jag använder såklart ett texture pack och det är den här nya resources.zip har jag döpt den till. Ni kan ladda ner det på minecraft.net, alltså Minecrafts officiella hemsida, och det är de här texturerna som kommer vara sen i Minecraft till framtiden. Ingenting i kistan. Här har vi böcker och skit och fan hans moster. Jag hatar när de gör så här. Alltså, jag kommer inte behöva något av det här. Men jag tar med det ifall att. Jag tänker mig att man lägger såna här saker av en anledning. För att det är jätteonödigt att göra kartor där man lägger saker i kister som man inte använder. Tycker jag själv. Här har vi kött! Varför har man lagt ruttet kött i kister här? Så! Oh, man ska gå ner i källaren typ. Mom's not home. Jag bor alltså hos min mamma. Som vanligt. Snyggt kylskåp. Smells like food was just made. Must be mom. Empty. Smells like food was just made. Must be mom. Kanske kommer jag igen då. It's empty. Här har vi mat! Nice. Kakor också! Så jag tuggar lite på kakorna sen. Nu går vi ut! Hallå, sköna värld! It's a little cold out here. Det ser ganska varmt ut här tycker jag. Men var ska vi då? Är det skyltar? Welcome! Okej, okay, det är lite information om vad som har byggts i staden. Det är som en anslagstavla. Shack in forest is now on sale. Needs repairs. New resident moves in. Jag har ingen aning om vad som kommer hända i den här kartan. Jag tänker bara ner den nu och tänkte jag kör igång direkt utan att läsa så mycket om vad det är för någonting. Det stod att det skulle vara 15 till 25 minuters speltid. Och här är en sån här Looney Tunes-tunnel som jag inte kan gå in i. I shouldn't leave yet. Nej. Jag har ju så mycket saker att göra. Det fanns någonting på övervåningen också. Det var en dörr jag inte hade gått in igen. Fan vad den triggade igång en massa händelser. Okej, det var bara en toa. Okej, så här klart. Men alltså, vad ska jag göra då? Jag har öppnat alla kistor nu va? Ja. Och inte ska man behöva parkoura upp hit va? Fastna i spindelnätet. Här vill jag fälla upp. Nej men nu går jag fel. Nej vi sticker ner igen. Mamma var inte hemma stod det ju. Ska värma mig vid brasan. Toasty. Nej. Oh! Baked potato. Tackar, tackar! Den är lite ful faktiskt, bakad potatisen. Jag tyckte om den bättre i gamla versionen av texture packet. Nu behöver jag kanske inte ha en massa bakade potatisar på mig. Så det är lite kallt igen fortfarande. Vi har en dörr här. Hallå där! Knock, knock! Stan är någonstans här. Oh, man kan stänga in i garderoben. Man kan dra en spak här också, det hackar till nyss. Hej! You must be the new neighbor. Jajamän, det är jag det. Hehe, David heter jag. Välkommen. Sorry for coming inside. I was curious. Så gör man inte. Man går inte in hos folk. När man är nyinflyttad i alla fall. That's alright. Spooked me a little. The name's Stan. Nice to meet you. You should check out the town board for a guide. Det har jag gjort. Det står här med gul text. Thanks for the advice. I should be off. Bye! Okej. Okay. Hello, you must be the new neighbor. Should I knock? Riktigt dåligt gjort för det. Jag har inte tänkt på att texten kommer tillbaka sen när man går ut. All right, så
Shack for resale. Shack for sale. Location forest. New resident in town. Det är jag. Flowers planting. Train station complete. Local park coming soon. Och bus time. Ska jag åka buss någonstans? I och med att jag står tider. Och vart är parken? Kan jag gå nu hit kanske? Här var det någonting va? Subway! Nej. Jättebra karta. Man hittar överallt. Jag vet exakt vad jag ska göra. Nej, det vet jag inte. No one is home. Här är en stig. Som går till Evert. A forest. Beautiful. A shack. What's inside? Jo, det stod ju här. Shack in forest is now on sale. Vi köper det. Tar all cobweb här. För det är jättenödvändigt. Det här vill jag ha. Jag köper hela skiten. Vi klättrar ner här i den mörka gången. Och så tar vi polaroidkamera. Oh jävlar. Nu har jag polaroidkameran. Okej. Okay. Det är tydligen full. Nu vaknar jag hemma. I guess it was all a dream. Ja, det var ju tydligt där, Bosse. I still have the polaroid. I need to tell my friend about this. Off to the bus stop. Ha, det är ingen dröm längre. It's cold out here. Okej, okay, nu är vi busstoppet här. Nu är jag någon annanstans. Är jag hos min vän nu? Bussen tog mig direkt in i huset. Du kunde skrämma mig om du... om du liksom hackar till i spelet. Okej. Okay. Nu är jag i en kloak. Det här är nog den sämsta skräckkartan som jag spelat någonsin. Och då har jag spelat många skräckkartor. Dit kan jag gå under där. Vi får se ifall det är rätt. Jag gör det här för erans skull. Jag testar skitkartor. Oj, that hurt. Ja, det gjorde jätteont. A mirror in the sewers. Oj. Oh my gosh. What is that? Leave me alone. Leave me alone. Jag blir så rädd. Så jag skiter på mig av rädsla. The door is locked. Åh, jäklar vilken slow det är. Så. Kan dra upp volymen igen. Jag blir faktiskt lite irriterad på såna här kartor. Som... som är så dåliga. Jaha. Nu måste jag komma på vilka jag får gå på. De här får jag gå på. Får jag gå på den här? Nej. Får jag gå på den här? Det fick jag. Och upp där. Får jag gå på den? Ja. Får jag gå på den? Ja. Får jag gå på den? Ja. Och den. Så. Här klarar vi bra. Och sen är det en kista där inne. Men det är shit i. En spak can be placed on wool. Vart har jag sett ull? Det har jag faktiskt inte lagt märke till någonstans. För att jag har varit för upptagen med att bli skrämd. Jag har varit så jävla rädd när jag spelar den här kartan. Här har vi ullmatta. Det är inte där de menar. Ull, ull, ull. Vart är ull? Har det funnits någon dörr med någon ull? Typ där nere. Här! Placed on ull. Ja, just det. Alltså den här kartan kör bara på alla klichéer som finns i alla andra kartor. Det är bara copy-paste. I thought I would be free. Who is playing these games on me? Am I at a movie theater? A projector? Oj. Lies that you, chapter 12. Lies that you. Cursed. Why? Jag fattar inte det här. Okej. Okay. Hej! Snyggt poserat. Ladies and gentlemen, tonight we have a special show. I present to you the death of William Stockton. William loved taking pictures a little too much. It was innocent at first. I present to you the death of William Stockton. He started going through extreme lengths for the perfect photo. Ivan. He was fascinated by with a rare flower. He wants a picture of it. But! Click, click. But what? In the butt. What was that? Where am I?
Please leave me alone. I've had enough. I'll go away and never come back. Nu åker jag. I don't know how I got here. Looks like a train station. Why me? Go away. What is going on? Is that a skeleton? Take my picture. Finally you're here. I love this camera. Maybe... Va? Jag orkar inte mer. Jag orkar inte så jag tittade. Varför hittar jag alltid de här kartorna? Varför? Så vi tar hans bild nu då. Tjejs! Nu är vi i hans mun här. No! Jag blev uppäten! Hej mamma. Jag dör. Jag orkar inte mer. What a lovely Polaroid camera. How did it get here? Anne, come look at this. Va? Va? Det är samma låt som i början. Jag sitter bara och tänker på vad fan jag har spelat igenom. Jag kan inte sammanfatta storyn. Det var så jävla dumt. Allting var så uselt. Jag klarar inte mer. Jag går och lägger mig istället.